Hello there, philosophers! Då tar vi oss an kapitel 6 om orsaker och korrelationer. Eller jag kan, kanske inte ska säga det med kapitel 6, det kanske ändras någon gång. Men vi har ett kapitel om orsaker och korrelationer här i alla fall. Och vi kan ju tänka oss att i så här vardagligt tal så slänger vi oss ju med uttrycket orsak hela tiden. Vi ser att x orsaker är i då kan man ju gräva lite djupare i det här. Vad innebär det? Vad skulle det innebära att x orsakar y? Och då när man gräver i det här så märker man att det kanske inte är så himla enkelt. Det finns många möjliga utfall, utfall som skulle kunna betecknas som orsakssamband eller inte. Och då har vi till exempel den här filosofen David Hume. Jag vet inte om han var skotte, men han var aktiv i Skottland i alla fall, i Edinburgh. Han ligger begravd där, jag vet var han ligger. Okej. Okay. På 1700-talet, det är en sån här, han verkar vara väldigt uppskattad filosof. Han funderade till exempel på det här med kausalitet. Och Han sa att det här med kausalitet är inte en deduktiv härledning. Alltså slutsatsen om kausalitet baseras inte på deduktiv, alltså logiskt giltig härledning, härledning, utan på induktion, induktiv härledning. Alltså det är inte så att vi ställer upp någon typ av logiskt, argument, logiskt giltigt argument där slutsatsen blir att x orsakar y och att om premisserna är uppfyllda så måste det vara på det här sättet och det kan inte vara på något annat sätt. Så det är inte en logisk slutsats. Ju menar det också att det här med, det här med kausalitet det är inte liksom en fysiskt fenomen. Det är inget vi kan observera. För man kan ju fråga oss retoriskt i så fall att de... Om kausalitet är ett fysiskt fenomen, observerbart fenomen, vad har det i så fall för färg? Vad är färgen på kausalitet? Nej, det, det är inte ett fysiskt objekt, det är inget fysiskt observerbart fenomen. Så vad är det istället? Jo, det är ett psykologiskt fenomen. Kausalitet är någonting som har sin uppkomst i vår hjärna. Vi drar slutsatser om kausalitet. Vi observerar inte kausalitet, utan vi drar slutsatser om kausalitet. Det är en psykologisk härledning vi ägnar oss åt. Och när drar vi slutsatser om att x orsakar y? Jo, det vi kan observera det är en följd av händelse i en tidsserie. Så vi kan observera hur en viss händelse X, en fysisk händelse X händer under tid, i, i tidrummet. Och vi kan observera en annan händelse Y som också inträffar. Och då är det så enligt Jums tankar här att om vi tillräckligt ofta observerar att en händelse X tenderar att följas av en annan händelse Y. Så om vi observerar det här tillräckligt ofta med tillräcklig regularitet så kommer vi på rent psykologisk basis dra slutsatsen att X orsakar Y. Så det är det som är regularitetsteorin. Här. Man observerar det här tillräckligt ofta vid upprepade tillfällen. Och då ökar sannolikheten för att vi ska observera att vi ska dra slutsatser om att X orsakar Y ju oftare vi observerar det här. Och speciellt då om X och Y tenderar att inträffa nära på varandra i tiden och i rummet. Om det är längre avstånd i tid mellan X och Y så minskar vår benägenhet att uppleva det som ett, ett orsak verkan Okej, så det är regularitetsteorin detta alltså. Jum ställde upp tre kriterier ja, det, som bör vara uppfyllda för att man ska kunna snacka om orsak-verkan. Okej, så det här går väl över. så han menade, han, Jum är väl någon typ av skeptiker, så han menade att egentligen kan vi inte veta om det finns kausalitet men att de här tre kriterierna bör vara uppfyllda för att det ska vara vettigt att prata om kausalitet överhuvudtaget. Så den första här, orsaken föregår eller är samtidig med sin verkan. Så orsaken kan inte komma efter sin verkan. Utan antingen före och i vissa fall kanske exakt samtidigt. Nummer två, orsaken och verkan är närliggande i rummet. Eller de är sammankopplade genom ett, en mellanliggande kedja av orsak, verkan, förbindelser. Som vi ska se om en liten stund, det kan vara så att en, en faktor A har en effekt på en faktor B, men inte direkt, utan det finns någonting mellan A och B. Så A har en effekt på C och C i sin tur en effekt på B. Så då, kallas, då säger vi att A har en indirekt effekt på, på B. Mer om detta, men ja, antingen så att det finns ett, en mellanliggande, mellanliggande kedja av orsak förbindelse, eller att orsaken och verkan är närliggande i rummet. Och nummer tre, Orsaken följs alltid av sin verkan. Och då är ordet alltid väldigt hårt här. Så jag vet inte, De flesta kanske inte tycker att det måste vara så, så om vi modifierar det där tredje kriteriet, gör den lite mjukare och säger till exempel någonting i stil med att orsaken gör verkan mer sannolik. Åsaken ökar sannolikheten för, för, för att en viss effekt ska uppkomma. Men med den lilla modifikationen så verkar de flesta köpa de här Ljums Så att om de inte är uppfyllda så så kan, det, kan vi inte prata om kausalitet. Som vi ska se alldeles strax, det kanske är så att man bör lägga till någonting ytterligare, men de här bör vara uppföljda för att man ska kunna snacka om, om kausalitet, om orsak, verkan, förhållande. Till exempel tvåan, där verkar ju vara hugget i sten. Man hör ofta folk säga i stil med att ja, men orsaken måste ju komma före verkan. Att det aldrig kan vara tvärtom. Om det är tvärtom så kan det inte vara så. Om x alltid kommer efter y så kan det inte vara så att x orsakar y. Möjligen kan det vara så att y orsakar x. Okej, okay, vi tar ett skutt 200 år framåt i tiden. Och från Skottland till Australien. Vi har John Leslie Mackie här som funderade på det här med kausalitet. Vad skulle det kunna tänkas vara? Så han kommer fram till sin idé om inusvillkor. Och INUS, det är en förkortning, IET står för InSufficient, N för Necessary, U för Unnecessary och S för Sufficient. Så enligt Mackies tanke här att, att kausalitet, orsaker, är inusvillkor. Vad, vad det står för är... Jag läser här rakt av. A cause to an effect is... an insufficient but necessary part of a complex, complex of factors that together are unnecessary but sufficient for the effect. Så på svenska. En orsak till en händelse är... En otillräcklig men nödvändig del i ett komplex av faktorer som tillsammans är tillräckliga men inte nödvändiga för att händelsen ska inträffa. Så var, ja, en, en distinktion jämfört med Hume är att här menar han att vi har flera faktorer. Det är ett komplex av faktorer. Medan Hume pratade, talade mest om att vi har en orsak till en verkan. Enligt Mackies här så kan det finnas flera inusvillkor. Då är frågan vilken vi väljer ut av dem, att peka ut som orsaken med stort O. Men mer om detta alldeles strax. Så vi tar ett exempel på det här med inusvillkor. Och vi håller väl oss till traditionen inom filosofi att alltid köra med drastiska exempel. Så i vårt exempel så har vi en herr X som går på trottoaren. Får en hammare i huvudet och dör. Så då är frågan, och då ska vi försöka klura ut vad är orsaken till att herr X dog. Nu med, och då är grejen här att det finns massa olika inusvillkor som måste vara uppfyllda för att det här ska ha inträffat, för att herr X ska ha dött där och då massa olika faktorer, massa olika inusvillkor som måste vara, som är nödvändiga för att det här ska inträffa, inträffat. Men där var och en i sig självt inte är tillräckligt för att herr X ska ha dött. Nummer ett här, till exempel byggaren Y tappade hammaren. Byggaren Y jobbade på taket. Vid det huset där herr X gick på trottoaren och han tappade sin hammare. Okej. Okay. så... Hade byggaren Y inte tappat sin hammare så hade herr X inte dött. Så att byggaren Y tappade sin hammare är nödvändigt för att här X ska ha dött. Men inte tillräckligt i sig självt. För till exempel jordens dragningskraft, det är också nödvändigt. Hade byggaren Y tappat sin hammare men jorden hade, jordens dragningskraft hade inte varit påslagen för tillfället, då hade ju hammaren inte rusat ner mot marken och ner mot herr X huvud utan då hade den bara flytit omkring där på, i luften. Lite beskedligt, så att säga. Så jordens dragningskraft är ju också ett inusvillkor. Allt annat, allt annat lika, hade jordens dragningskraft inte varit påslagen så hade här X inte fått hammaren på i huvudet och dött vid det här tillfället. Så jordens dragningskraft är ett inusvillkor. Det är nödvändigt. Men det är inte tillräckligt sig självt. Hade jordens dragningskraft varit påslagen men byggaren Y hade inte tappat sin hammare, då hade ju här X inte dött. Så att byggaren Y tappade sin hammare och att jordens dragningskraft var påslagen. Båda är nödvändiga för att herr X ska ha dött men ingen av dem är tillräcklig i sig själv. Det finns massa andra möjliga inusvillkor. Herr X gick på trottoaren. Hade byggaren Y tappat sin hammare, jordens dragningskraft hade varit påslagen, men herr X hade inte gått på trottoaren så hade herr X inte fått hammaren i huvudet och dött. Så att herr X gick på trottoaren är nödvändigt, det är också ett inusvillkor för herr X död. Herr X hade inte någon hjälm. Hade de tre första kriterierna här varit uppfyllda? Byggaren tappade sin hammare, jordens dragningskraft var påslagen och herr X gick på trottoaren. Hade alla tre varit uppfyllda, men herr X hade haft en hjälm på sig, så säger vi att då hade han överlevt i den här situationen. Så att herr X inte hade någon hjälm på sig, det är också ett inusvillkor. Det är också nödvändigt, men inte tillräckligt för att han ska ha dött i den här situationen. Så poängen här, är att när det händer någonting så finns det massa, oftast, oftast, allt som oftast finns det massa olika villkor som måste vara uppfyllda för att händelsen ska inträffa. Men de är i sig självt inte tillräckliga, så det finns en, en hel uppsjö av olika inusvillkor som måste vara uppfyllda. Okej. Okay. Säg nu att vi kartlägger alla de här inusvillkoren. Då får vi ett komplex av inusvillkor. Var och en av dem är nödvändig men inte tillräcklig för att, herr, för att händelsen ska inträffa, i det här fallet att här X ska ha dött. Men komplexet tillsammans i sin helhet är tillräckligt för att händelsen ska inträffa. Om hela komplexet är uppfyllt så kommer händelsen att inträffa. Men komplex, så komplexet av faktorer, komplexet av inusvillkor är tillsammans tillräckligt för att det ska inträffa, men inte nödvändigt. Här X hade ju kunnat dö på något annat sätt. Men, okej, okay, så poängen är att det finns massa olika inusvillkor. Som vi skulle kunna peka på och säga här har vi orsaken till, till det inträffade. Här har vi orsaken till att herr X dog. Men då är ju frågan vilken av de här ska vi välja ut och peka på att det är det här som är orsaken till det inträffade. Inte något, inte någon annan av alla möjliga inusvillkor utan just det här är orsaken till det som inträffade. Johansson presenterar ett antal kriterier som vi verkar använda oss av när vi ska välja ut något inusvillkor för att peka på den och säga att det är det här som är orsaken till det inträffade snarare än något annat inusvillkor och Poängen, den viktiga poängen här, är att det här är en, ett resultat av en psykologisk subjektiv bedömning som vi gör. Det är alltså inte något logiskt. Vi kan inte sätta upp ett logiskt argument som kommer fram till att det är det här inusvillkoret som är orsaken till det inträffade snarare än något annat inusvillkor. Det finns ett antal inusvillkor och vilken vi väljer att peka på och säga att det är det här orsaken, det är ett resultat av vår psykologiska subjektiva bedömning. Någon annan hade lika väl kunnat peka på något annat inusvillkor och säga att nej, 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 det är det här som är orsaken med stort O till, till händelsen som inträffade. Men i alla fall, Johansson tar upp de här kriterierna för vårt subjektiva val av ett inusvillkor för att peka på den och säga att det är det här som är orsaken. Det första kriteriet. Vi verkar tycka att avvikande händelser måste ha avvikande, avvikande orsaker, avvikande villkor. Så, och till exempel i, i vårt exempel med herr X som går på trottoaren, får en hammare i huvudet och dör, så är det ju så att han till exempel så har han inte är hjälm på huvudet och det är ju ett inusvillkor. Hade han haft hjälm på huvudet så hade han inte dött. Så vi skulle ju kunna säga att herr X dog för att han inte hade någon hjälm på huvudet. Men jag tror att det är rätt få som skulle välja ut det som sitt favorit-inusvillkor och säga att det är det här som är så att säga huvudsakliga orsaken till att herr X dog. För att det är, det är inget avvikande. Att få en hammare i huvudet och dö, det är avvikande. Att gå på trottoaren utan hjälm på huvudet det är inget avvikande. De flesta av oss brukar väl inte ha hjälm på huvudet när vi är ute och går på någon trottoar i stan. Så därför, för att det, inte är, det är inte avvikande att inte gå med hjälm på huvudet på trottoar i stan, därför tycker vi att den den så att säga fullständigt normala händelsen att inte ha hjälp på huvudet kan inte vara orsak till den onormala händelsen att få en hammare i huvudet och dö. Det andra kriteriet vi verkar vilja, det är väl kanske någon psykologisk trygghet hos oss. Vi verkar vilja att orsaken till en händelse ska vara någonting som vi kan påverka. Det känns väl tryggare helt enkelt. Om vi upplever att det händer massa saker som vi inte kan påverka så känns det otryggt. Och därför tycker vi hellre, då pekar vi hellre på något inusvillkor som vi kan påverka som orsaken med stort O till en viss händelse. Så i det aktuella exemplet, jordens gravitation, jordens dragningskraft, det är ju ingenting vi kan göra någonting åt. Så även om den faktiskt var ett inusvillkor, utan gravitation så hade herr X inte fått hammaren i huvudet och dött, så det är ju ett inusvillkor bland alla andra. Så man skulle ju kunna påstå, om man vill, så skulle man kunna påstå att herr X dog på grund av jordens dragningskraft. Men jag gissar att det är väldigt få som skulle välja ut just det inusvillkoret. Och enligt Johanssons tankar här så kanske Få skulle välja det just på grund av att det känns otryggt och påstå att händelser inträffar på grund av inusvillkor på grund av orsaker som vi inte kan påverka. Tredje här, orsaken är ett villkor med hög grad av specificitet. Så till exempel, i vårt exempel, här X går på trottoaren så att han gick på trottoaren är ett inusvillkor. Hade han inte gått där på trottoaren så hade han inte fått hammaren i huvudet och dött. Så man skulle vilja, det finns inget logiskt som säger att man inte kan göra så, det finns inget fysiskt som säger att man inte kan göra så. Så skulle man vilja så skulle man kunna säga att herr X dog för att han gick på trottoaren. Men få skulle nog välja ut det här vinusvillkoret och säga att det är det som är orsaken till herr X död. För det är så att säga så pass ospecifikt. Att gå på trottoaren i stan kan leda till massa olika saker. Att få en hammare i huvudet och dö är bara en, en av miljoner olika möjliga konsekvenser som det kan leda till att man går på en trottoar i stan. På, i, det finns massa andra saker som kan inträffa. Man kan se en katt, man kan hitta en hundring på marken. Ja, det kan hända massa olika saker. Att få en hammare i huvudet är bara en av alla dessa. Så det är väldigt ospecifikt. Så vi tar alla tre här. Jag gissar, det känns så för mig i alla fall, så av de inusvillkoren som jag presenterade i förra bilden så gissar jag att de flesta kanske skulle välja att byggaren Y tappar sin hammare. De skulle välja det inusvillkoret framför alla andra inusvillkor och säga att ja, men det är det där som är orsaken till att herr X dog. Även om det i sig självt inte var tillräckligt till att herr X skulle dö i det här tillfället. För det uppfyller de här villkoren. Det, det känns som hyfsat avvikande. Jag hoppas det är avvikande att byggare tappar hammare när de är uppe på taket. Jag gissar att det inte inträffar så ofta. Så det är ett avvikande, det är en avvikande onormal händelse att en byggare tappar sin sin hammare. Okej, så det uppfyller första kriteriet. Det går att påverka. Vi ser direkt framför oss olika eh, skyddsmekanismer. Man kan ha ett litet snöre på sina verktyg så att det sitter fast i bältet så om man tappar dem så ramlar de inte så långt. Man kan ha, vilket man ju brukar ha, skyddsnät runt byggnads... Bygg, när det pågår byggnadsarbeten uppe på taket så har man skyddsnät så att folk ska slippa få hammare i huvudet och dö. Så det går att påverka på olika sätt, mycket mer än jordens dragningskraft. Så att här, byggaren Y tappade sin hammare är någonting som går att påverka i betydligt högre utsträckning än jordens ragningskraft. Att en Y tappade sin hammare är en mycket mer avvikande händelse än att herr X inte hade någon hjälm på huvudet medan han gick där på trottoaren. Och att en Y tappade sin hammare upplever nog som en mer specifik händelse också. Jämfört med att herr X gick på trottoaren. Om ni tänker er tänker här kameravinkel, vi ser en man som går på trottoaren i stan, då tänker vi kanske inte direkt så här, han kan få en hammare i huvudet och dö i nästa bildsekvens. Liksom. Det är för ospecifikt. Vi ser ingen direkt koppling. Medan om vi skulle ändra kameravinkel så att vi ser byggaren Y uppe på taket och så tappar han sin hammare, då kan vi rätt så lätt föreställa oss att oj, det där är farligt, det kan gå någon på trottoaren nedanför och få den i huvudet. Så vi ser den kopplingen mycket tydligare. Det är mycket mer specifik koppling mellan att byggaren Y tappar sin hammare och att X får den i huvudet och dör jämfört med att herr X går på trottoaren och får en hammare i huvudet. Och dör. Så på grund av olika subjektiva psykologiska bedömningar så skulle jag gissa att många i den här situationen skulle välja ut inusvillkoret att byggaren Y tappade sin hammare och välja ut det och peka på den och säga att där har vi orsaken till att herr X dog, snarare än något annat inusvillkor. villkor Regularitet, som i David Jums regularitetsteori om kausalitet, alltså att vi drar slutsatser om att X orsakar Y om vi tillräckligt ofta har observerat att händelsen X följs av händelsen Y. Regularitet ligger ju nära ett begrepp som vi kanske är mer vana vid, nämligen korrelation. Och då ska ni få höra något som ni antagligen aldrig har fått höra förut, nämligen att en korrelation inte bevisar kausalitet. Det kan vara så att vi har en korrelation mellan två variabler x och y utan att det finns en kausal effekt av den ena på den andra. Reichenbach skrev om detta, och det här kallas för Reichenbachs princip. och Den säger att en korrelation mellan två variabler x och y kan bero på tre olika saker. Nämligen på att x orsakar y, x har en kausal effekt på y. Det skulle också kunna vara så att y orsakar x, alltså att det tvärtom är så att y har en kausal effekt på x. Det skulle också kunna vara så att X och Y har en gemensam bakomliggande orsak, Z som vi kan kalla den för. En confounding factor som har effekt både på X och Y. Så i alla de här tre tillfällena så kan vi förvänta oss, och förväntar vi oss, att det ska vara en korrelation mellan X och Y. Så en korrelation mellan X och Y kan bero på olika saker. Och vi kan inte veta vilken, utan ytterligare information så kan vi inte veta vilken av de här tre orsakerna, de här tre faktorerna, de här tre tillstånden som har gett upphov till korrelationen mellan x och y. Så en korrelation bevisar inte kausalitet. Okej, okay, ett stickprov. Vi gör ju mätningar i stickprov, där kan vi också observera en korrelation som beror på slumpen utan att det egentligen finns något samband, någon korrelation mellan X och Y i den populationen som stickprovet representerar. Det här att påstå att det finns en korrelation, ett samband mellan X och Y när det egentligen beror på slumpen, det försöker vi ju minska risken för detta, kontrollera risken för detta genom att göra statistiska signifikansprövningar. Det har ni ju varit med om. Så vi beräknar vad är sannolikheten för att få en så pass stark korrelation eller starkare som vi har i vårt stickprov om korrelationen i populationen egentligen är noll. Vi beräknar p-värdet och så kräver vi att det p-värdet ska vara tillräckligt lågt innan vi får lov att påstå att det faktiskt finns en korrelation mellan x och y. Men även om en korrelation är signifikant, hur signifikant som helst, så kan vi fortfarande inte veta om om X har en kausal effekt på Y eller om det är tvärtom, Y som har en kausal effekt på X, eller om eller om det finns en bakomliggande confounding factor Z som påverkar både X och Y. Så, så det här med statistisk signifikans och ifall det är kausalt eller inte, det är två olika frågor. Det kan vara, vi kan ha statistisk signifikans utan kausalitet. Så enligt Reichenbach och även andra så räcker det alltså inte med regularitet eller korrelation för att man ska dra slutsatser om kausalitet. Utan enligt Reichenbach och andra så behövs det en fysisk koppling mellan en händelse X och en händelse Y för att, för att det ska vara en fråga om faktisk kausal effekt. Så det krävs för att X ska kunna sägas vara en orsak till Y så krävs det att det sker en fysisk signalöverföring från X till Y. Gör det inte det så kan det inte vara en fråga om kausalitet. Och den här fysiska signalöverföringen den kan vara i olika former. Men på något sätt så är det att det faktiskt överförs energi från händelsen X till händelsen Y. Så vi tar vi tar ett sån här lite sociologiskt, psykologiskt, epidemiologiskt påstående som att utbildning har en kausal effekt på inkomst. För att man ska kunna prata om faktisk kausalitet så krävs det då alltså att utbildning, det ska vara en fysisk händelse. Om det inte är, en, om utbildning, att ha hög utbildning inte är en fysisk händelse så kan det inte ha en kausal effekt på någonting. Och att, ha, att få hög inkomst, hög inkomst ska också i sin tur vara en fysisk händelse. Och den här effekten som gör så att den ena fysiska händelsen, hög utbildning, har en kausal effekt på den andra fysiska händelsen, hög inkomst. Det ska på något sätt ske en fysisk signalöverföring från den ena till den andra. Annars kan vi inte prata om en faktisk kausal effekt. Så vi kan tänka oss så här till exempel. Vi, tänker oss så här. vi har folk med olika utbildningsnivå. Säg att vi förenklar, så säg att vi har två personer med olika utbildningsnivå. Deras olika utbildningsnivå leder till att de har olika papper som de kan uppvisa. Det finns en Fysisk kausal effekt av utbildning på vilket papper de kan uppvisa. På den högutbildades papper så står det att den har hög utbildning. Det är liksom skrivet med bläck på papper. Eller nu för tiden, det är, det, vi har en hårddisk som är konfigurerad på sådant sätt så att det där framgår att den personen har, har hög utbildning. Medan för den andra personen, på grund av dess lägre utbildning, så har den, kan den uppvisa ett papper där det framgår, med bläck på papper eller i, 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 i digital form på en hårddisk, att den har lägre grad av, av utbildning. Så utbildningen så att säga, representeras av papper papper som är utformade på olika sätt. Där text på papper är utformade på olika sätt. Nu tar de här två personerna sina papper, olika papper med bläck i olika, olika struktur. Så går de till en anställningsintervju. Båda söker jobb på ett företag. Okej, okay, de visar upp sina papper för den som står för anställningen, den anställningsansvariga. Och för personen personen med högre utbildning dess papper leder med signalöverföring här i form av fotoner så påverkar det neuronerna i hjärnan hos den personen som står för anställningen. Så Det ena pappret till leder till viss neuronaktivitet. Det andra pappret för den personen med lägre utbildning, det leder till en annan, med hjälp av fotoner här så leder till det till en annan neuronaktivitet. Och det ena fallet för personer med hög utbildning, dess papper, hjälp av fotoner, leder till neuronaktivitet som i sin tur leder till det liksom fysiska, fysiska beteendet hos den här anställningsansvarige så att den klickar för en box i sitt datorprogram, i sin Excel-fil, där det står att den här personen får jobbet. Så det är hela tiden fysiska signaler, här, fysiska händelser, som leder från utbildning via papper, neuronaktivitet till att rätt box tickas i Excel-programmet. Och det är i sin tur, när den här personen har fått jobbet, att det står där att den har det här jobbet. Vid månadens slut, när det är dags för löneutbetalning, så kommer löneansvariga på företaget öppna upp sitt datorprogram fotonerna färdas från Excel-filen som den har framför sig. Den ser att här har den här nyanställda med sin höga utbildning, den ska ha hög inkomst och då leder det till det fysiska beteendet att den knappar på sin dator på ett visst sätt så att hög lön hamnar i kontot hos den här personen med hög utbildning. Vi kan tänka oss att den här personen med låg utbildning fick också företag, eh, anställning på företaget, men på lägre nivå, med lägre inkomst. Så nu står det i Excel-filen att den ska ha en lägre inkomst och samma löneansvariga, de här fotonerna färdas in i dess neuroner, i dess hjärna och leder till en annan, något annorlunda handling som gör så att den här personen får mindre kronor på sitt lönekonto jämfört med personen som hade högre utbildning. Okay, så hela tiden fysiska händelser med hjälp av fysiska signaler leder från hög utbildning här borta till hög inkomst respektive lägre utbildning till lägre inkomst här i änden. Det handlar bara om fysiska händelser och fysiska signaler. Okay, så det här är den tanken. att kausalitet innebär fysisk påverkan. Finns det ingen fysisk påverkan så finns det ingen kausalitet. Så enligt princip så kan en korrelation mellan två variabler x och y bero på att antingen x har en effekt på y, y har en effekt på x eller att både x och y påverkas av en bakomliggande confounding variabel z. Så om vi vill ha säkrare indikationer, säkrare svar på ifall x har någon kausal effekt på y eller inte, så kan vi göra experiment. Ett experiment går ju till så att vi som forskare, vi går aktivt in och bestämmer folks nivåer på variabeln x. Och så efter ett tag, efter behandlingen, efter manipulationen av nivåerna av x, av, eh, av den undersökningens oberoende variabel, så mäter vi nivåerna av y, den beroende variabeln. Och om vi då observerar en samvariation mellan x och y, alltså en korrelation mellan x och y, så har vi ju uteslutit möjligheten att y har en effekt på x. För y kan inte ha haft en effekt på x, för det är vi som har bestämt nivåerna av x. Och det kan inte heller vara så att, x, att en bakomliggande faktor, z, har haft en effekt på både x och y. För det kan inte ha haft en effekt på x, för vi har som sagt bestämt vad folk ska ha för nivå på x. Och om det då är att eh, de här grupperna är likvärdiga, eh, det finns ingen systemat systematisk skillnad i någonting annat mellan de som har hög och låg värde på x, Så det de är lika på alla andra eh, väsentliga variabler. Så om vi då observerar en, ett samband mellan X och Y så återstår ju förklaringen att X har en kausal effekt på Y. Så vi tar ett exempel, vi vill undersöka om motion har någon kausal effekt på graden av depression hos deprimerade patienter. Så Vi har ett antal patienter, vi delar in dem i säg fem grupper. och Vi gör det här slumpmässigt. Och vi får ju gärna mäta graden av depression och så vidare. Innan, innan vår manipulation, innan vår behandling. Så då ser vi förhoppningsvis att det finns inget systematiskt skillnad mellan grupperna vad gäller grad av depression. Könssammansättningen är ungefär densamma, ålderssammansättningen är samma, fördelningen mellan rökare och icke-rökare och allting. Allting är likvärdigt mellan de olika grupperna, mellan de fem grupperna. Ja! Och så bestämmer vi att i en grupp så motionerar man 0 timmar i veckan. Man, får, man har absolut motionsförbud. Något annat, någon annan grupp motionerar en timme i veckan och så vidare upp till, upp till en grupp, 50 gruppen. De får motionera fyra timmar om dagen, för de motionera, så de motionerar mycket. Okej, okay. och om vi sen efter en tidsbehandling observerar att det finns samvariation, en negativ samvariation mellan motion och depression. Så har vi ju uteslutit att depressionen i vår undersökning, i vårt experiment skulle ha haft en effekt på graden hur mycket man motionerar. För det kan det inte ha haft. för Det är vi som har bestämt hur mycket man motionerar. Och Vi har också uteslutit möjligheten att det finns en bakomliggande confounding variabel Z som har påverkat både hur mycket man motionerar och graden av depression. För som sagt, vi har ju bestämt hur mycket man motionerar. Så om vi då ser att det finns ett negativt efterbehandlingen, efter behandlingen, efter manipulationen, så observerar vi att det finns ett negativt samband mellan hur mycket folk har motionerat och grad av depression, så återstår ju slutsatsen att hur mängden motion har en kausalt sänkande effekt på graden av depression. Vi har uteslutit möjligheten till de två andra förklaringarna i det här fallet. Okej, okay. ska vi säga ungefär samma sak fast det är uttryckt på ett lite annorlunda sätt. Eh, oberoende oberoende mellan två händelser. Vi skulle kunna uttrycka det som avsaknad av korrelation. Som två händelser, A och B är oberoende av varandra, så finns det ingen korrelation mellan dem. Så I det här fallet så tänker vi oss att vi har två händelser, A och B, och båda är digotoma. Alltså vi har bara ja och nej på båda. Så A antingen ja eller nej, antingen har det hänt eller inte hänt. Och samma sak för B. Och då är det så att om A och B är oberoende av varandra, det finns inget samband mellan dem, det finns ingen korrelation mellan dem, då är det så att sannolikheten för A och B, så P här står för probability, sannolikhet, då innebär det att om A och B är oberoende av varandra så är sannolikheten för både A och B, för att båda ska gälla, den sannolikheten är lika med sannolikheten för A Multiplicerat med sannolikheten för b. Om detta gäller så betyder det att a och b är oberoende av varandra. Så om vi tar ett exempel. Vi säger att i populationen så är sannolikheten för att vara vänsterhänt, vi säger att det är 10 så 0,1. Så ser vi att sannolikheten för att vara deprimerad är också 10 Om vi multiplicerar de två med varandra, 0,1 gånger 0,1, så får vi 0,01. Så det betyder att om sannolikheten för, om vänsterhänthet och depression, hänthet, det heter faktiskt så, omhänthet och depression är oberoende av varandra, så betyder det att sannolikheten för att en individ ska vara både vänsterhänt och deprimerad, den sannolikheten ska vara 1 och om den är 1 så betyder det att hänthet och depression är oberoende av varandra. Om den sannolikheten för att vara vänsterhänt och deprimerad är någonting annat än 1 så betyder det att hänthet, vänsterhänthet och depression inte är oberoende av varandra. Så om den här sannolikheten skulle vara högre än 1 så att Sannolikheten för att vara både vänsterhänt och deprimerad, om den skulle vara högre än 1 så betyder det att vänsterhänthet är associerat med ökad sannolikhet för depression. Så ett positivt samband mellan vänsterhänthet och depression. Om den här sannolikheten skulle vara högre än 1 Givet att sannolikheten för respektive, för vänsterhänthet och depression, är 10 så om den här sannolikheten är högre än produkten av dem, så betyder det att det skulle finnas ett positivt samband mellan vänsterhänta och depression. Vänsterhänta upplever högre sannolikhet för depression än icke-vänsterhänta, alltså högerhänta. Om den här sannolikheten skulle vara lägre än 1 då betyder det att sannolikheten för depression bland vänsterhänta är lägre än bland högerhänta. Alltså att det finns ett negativt samband mellan vänsterhänthet och depression. Så alltså, om två händelser A och B är oberoende av varandra så är sannolikheten för båda ska inträffa, för att båda gäller, den sannolikheten är lika med produkten av de enskilda händelsernas sannolikhet. Betingad sannolikhet Ska vi säga några ord om? Betingad sannolikhet. Sannolikheten för att någonting ska gälla, givet att någonting annat gäller. Så man brukar skriva det här, så här står P. Sannolikhet. P för att A gäller, givet. Så Det där strecket det är alltså inte dividerat, med utan det är givet att. Egentligen ska det vara ett rakt streck på det där sättet. Men jag hittade väl inte det i... när jag skulle göra den här ekvationen, men så det är inte dividerat utan det är givet att... Sannolikheten för att A gäller givet att B gäller. Den sannolikheten beräknar vi genom att ta sannolikheten för att både A och B gäller. Så det här, egentligen ska det väl vara ett åktecken där tycker jag, för det där ja, i matematiska formler skulle ju betyda A gånger B. Men det betyder alltså inte, utan det här betyder sannolikhet för att både A och B gäller. Dividerat med sannolikheten för att B Gäller. Så då får vi sannolikheten för att A gäller givet att B gäller. Så den betingade sannolikheten att A gäller givet att B gäller. Vad vi gör då är att vi tar bara de fallen, vi tar bara de fallen där B gäller. Och så kollar vi bland dessa hur många fall är det där A gäller också. Det är det vi får här. Och då får vi ju den betingade sannolikheten. Att A gäller givet att B gäller. Vi tar ett exempel. Vi ser att 10 av befolkningen är vänsterhänta. Och, 2, och så ser vi att 2 är vänsterhänta och deprimerade. Vad är då den betingade sannolikheten att vara deprimerad givet att man är vänsterhänt? Ja, sannolikheten för att vara vänsterhänt och deprimerad, 2 Okej, så A här är alltså deprimerad, B är vänsterhänt. Så 2 är både vänsterhänta och deprimerade, 10 är vänsterhänta. Så då tar vi 2 0,02 dividerat med andelen sannolikheten för att vara vänsterhänt, 10 0,1. Då får vi 0,2, alltså 20 då får vi svar på frågan. Sannolikheten för att vara deprimerad givet att man är vänsterhänt är 20 Alldeles nyss så sa jag ju att två händelser, A och B, är oberoende av varandra. Om sannolikheten för både A och B är lika med sannolikheten för A multiplicerat med sannolikheten för B. Som sannolikheten för båda händelser är lika med produkten av de två, sannolikheten av de två enskilda händelserna. Men oberoende kan också uttryckas med hjälp av betingade sannolikheter. Så vi har två händelser A och B. De här två är oberoende av varandra om den betingade sannolikheten för A givet B är densamma som den betingade sannolikheten för A givet icke B. Så det där är icke-B. Och dessa, dessa är lika med den obetingade sannolikheten för A. Och då är det alltid så att om två av de här är lika så är den tredje också lika. Så det, det räcker egentligen att två av dem... Men ja. Så om det här gäller, om de här sannolikheterna är densamma, så betyder det att A och B är oberoende av varandra. Så vi säger till exempel att 2 av vänsterhänta är deprimerade. Så A är, de, eh, är depression, B är Så Den betingade sannolikheten för depression givet vänsterhänthet är 2 Så vi har 2 av högerhänta är deprimerade. Det betyder att den betingade sannolikheten för depression givet icke-vänsterhänthet, alltså högerhänthet, är också 2 och så säger vi att 2 av befolkningen är deprimerade, så den obetingade sannolikheten för depression är 2 Så i det här fallet är alla tre sannolikheter lika stora. De här två betingade sannolikheterna är lika stora och de två är lika stora som den obetingade sannolikheten för A, oh, i det här fallet för depression. Då blir slutsatsen att det finns inget samband mellan hänthet och depression. Att vara vänsterhänt kontra högerhänt vare sig ökar eller minskar är, är associerad vare sig med ökad eller minskad risk för depression. Det finns inget samband mellan hänthet och sannolikheten för depression. Så enligt Reichenbachs princip så kan ett samband mellan två variabler och X och Y, en korrelation, bero på att båda påverkas av en bakomliggande variabel Z, en confounding variable som vi kallar det. För. Och hur ska man då göra för att testa om det kan vara så? Vi har någon variabel som vi misstänker kan vara en confounder. Jo, i de här kontinuerliga, kontinuerliga variabler, och vi beräknar korrelationer, så kan man beräkna något som heter partiell korrelation. Så då kollar man korrelationen mellan X och Y, givet att vi konstant håller Z, givet att vi kontrollerar för Z. Så då om korrelationen mellan X och Y försvinner när vi kontrollerar för Z, så är det en indikation på att korrelationen mellan X och Y har orsakats av Z. Det är i alla fall en möjlighet. Så då skulle vi kanske säga okej, okay, korrelationen mellan X och Y försvinner när vi kontrollerar för Z, Alltså verkar det inte vara något direkt kausalt samband mellan X och Y. Men vi, för att göra någonting liknande, vi kan göra något liknande med betingade sannolikheter. Så Säg att, att vi har observerat ett samband mellan Bolibompatittande och öroninflammationer. att de korrelerar, det finns ett samband. Och här när vi snackar om betingade sannolikheter så har vi hela tiden digotoma variabler. Så Bolibompa tittande, vår variabel A, den är digotom. Okej, okay. så antingen tittar man mycket på Bolibompa eller så tittar man inte så mycket på Bolibompa. Och om, ni, om ni är någon mellanålder där, om ni inte vet vad Bolibompa är så är det ett barnprogram helt enkelt. Okej. Okay. Så antingen tittar man mycket på Bolibompa eller inte. Antingen upplever man återkommande öroninflammationer eller inte. Så de är digotoma och de har ett positivt samband säger vi. Så att sannolikheten för, den betingade sannolikheten för öroninflammationer om man tittar mycket på Bolibompa är högre än den betingade sannolikheten för öroninflammationer om man inte tittar så mycket på Bolibompa. Så det finns ett positivt samband mellan de här två. Och då är frågan om det är ett kausalt samband? Är det så att Bolibompa-tittande har en kausal ökande effekt på, på öroninflammationer? Men då tänker vi oss att så kan det vara, tänker vi oss. Men det skulle också kunna vara så att både Bolibompatittande och öroninflammationer påverkas av låg ålder, alltså att man är barn. Så då vill vi kolla. kvar står sambandet mellan Bolibompatittande och öroninflammationer om vi kontrollerar för det här med att man är barn eller inte? Okej, okay. då kan vi göra så här. Så vi säger att 10 av befolkningen har låg ålder, alltså de är barn. Ja. Vi kallar det vår händelse C här. Man är barn. Detta gäller för 10 av befolkningen. 8 tittar på Bolibompa och är barn. Så kombinationen, både A och C, sannolikheten för detta är 8 Sannolikheten för att ha återkommande öroninflammationer och låg ålder, vara barn. Vi säger att den är 5 Ja. Så den kombinationen, öroninflammationer och att vara barn, den ser vi hos 5 av befolkningen. Och så ser vi att 4 av befolkningen har alla tre. De tittar mycket på Bolibompa. De har återkommande öroninflammationer och de är barn. Så den här trippla kombinationen gäller för 4 av befolkningen. Så nu kan vi räkna lite betingade sannolikheter. Så vi kan börja. Betingade sannolikheten för att man tittar på Bolibompa och har öroninflammationer, givet att man är barn. Det räknar vi genom att ta sannolikheten för alla tre, sannolikheten för Bolibompa, öroninflammationer och att man är barn, det var ju 4 och Sannolikheten för att man är barn är 10 Så 0,04 dividerat med 0,10 är 0,40. Det betyder givet att man är barn så är sannolikheten för öroninflammationer och bolli-bompa-tittande den betingade sannolikheten är 40 Okej, så det här var givet att man är barn. Så gör vi likadant för de här enskilda händelserna. Bolibompa tittande och öroninflammationer, återigen givet att man är barn. Så alla de här tre betingade sannolikheterna är givet att man är barn. Vi skulle kunna räkna givet att man inte är barn. Det skulle bli andra siffror men slutsatsen skulle bli densamma, så det kvittar vilken. Vilken subgrupp vi tittar i? Slutsatsen blir densamma. Okej, men här. Sannolikheten för bolibomba tittande givet att man är barn. 8% tittar på bollybompa och är barn av hela befolkningen. Och 10% av hela befolkningen är barn. Så den betingade sannolikheten för att titta på bollybompa givet att man är barn är 80%. Betingade sannolikheten för öroninflammationer givet att man är barn. Sannolikheten för, att för öroninflammationer och att vara barn, det är 5 av hela befolkningen. Och 10 av hela befolkningen är barn. Så Kvoten mellan dessa blir 50 Så Sannolikheten för återkommande öroninflammationer givet att man är barn är 50 då ser vi att den här betingade sannolikheten för både öroninflammationer och Bolibompa, den var 40 Och den 40 är exakt samma som kvoten av de här två andra betingade sannolikheterna. 0,8 gånger 0,5, det blir 0,40. Så sannolikhet, givet att man är barn, så är sannolikheten för Bolibompa och öroninflammationer är produkten av Bolibompa och öroninflammationer givet att man är barn och därför skulle det här indikera att bland barn, om vi tittar bara bland barn så finns det inget samband mellan boli-bompa-tittande och öroninflammationer. Och om det inte finns något samband bland barn så hade vi inte heller sett något samband bland icke-barn. Så Det här visar att den här korrelationen, det positiva sambandet mellan boli-bompa-tittande och öroninflammationer, den sambandet försvinner om vi kontrollerar för barn. Om vi tittar bara bland barn eller om vi tittar bara bland icke-barn. Så Det här skulle indikera att det finns ingen direkt kausal effekt av bollybompa-tittande på öroninflammationer. Eller tvärtom. Eftersom sambandet försvinner när vi kontrollerar för om man är barn eller inte. Så det här skulle jag indikera att vara barn är en möjlig confounder som har skapat det positiva samband, sambandet som vi observerar mellan bollybompa-tittande och öroninflammationer. Okej, okay, vi tar samma exempel fast med andra siffror. Eller ja, jag har behållit de här två samma. Så Sannolikheten för Bolibompatittande givet att man är barn 80 Sannolikheten för öroninflammationer, det givet att man är barn, är 50%. Vad jag ändrade var att jag ändrade 4% till 1%. Så nu, Sannolikheten för bollibompa tittande öroninflammationer och att man är barn, alltså sannolikheten för alla tre, är 1%. Så 1% av befolkningen, för 1% av befolkningen gäller alla tre. Okej. Okay. Så då kan vi beräkna den estimerade, den betingade sannolikheten för Bolibompa-tittande och öroninflammationer givet att man är barn. Sannolikheten för alla tre är 1 sannolikheten för att man är barn 10 0,01 dividerat med 0,10, 0,10, så det är 10 om Bolibompatittande och öroninflammationer skulle förklaras av att man är barn så förväntar vi oss att produkten av de här två sannolikheterna, att den betingade sannolikheten för både öroninflammationer och Bolibompatittande bland barn är lika med produkten av de här två sannolikheterna. Då är det så att 0,8 gånger 0,5 är 0,40. Så 40 Så om det här med att vara barn för, skulle förklara sambandet mellan Bolibompatittande och öroninflammationer, så skulle vi förväntas att den betingade sannolikheten för både öroninflammationer och Bolibompatittande, givet att man är barn, att den skulle vara 40 men den är bara 10 Så den är alltså lägre än den förväntade frekvensen. Det här indikerar att sambandet mellan Bolibompatittande och öroninflammationer inte kan förklaras av att man är barn. Okej. Okay. Den här visar att den förväntade sannolikheten för, för Bolibompatittande och öroninflammation givet om man är barn är lägre än vad vi skulle förvänta oss om de är oberoende av varandra, de här två händelserna. Så det indikerar ett negativt samband. Så det skulle innebära att vi ser ett negativt samband mellan Bolibompatittande och öroninflammationer. Det skulle kunna indikera att Bolibompatittande ger någon typ av skydd mot öroninflammationer. Okej, okay. det är ett negativt samband. Ja. Vi ska väl inte dra några kausala slutsatser om det, men i alla fall, här har vi en siffra som inte är vad vi förväntar oss att se om de två händelserna är oberoende av varandra, givet att vi justerar, att vi kontrollerar för om man är barn eller inte. Man kan göra en distinktion mellan direkta och indirekta orsaker när vi pratar om orsaker. Så, som i den här figuren. Om A orsakar B, det är det vi illustrerar med den. Så A är en direkt orsak till B. Och B i sin tur orsakar C direkt, så B är en direkt orsak till C. Då innebär det att A har en effekt på C. A orsakar C men indirekt via B. Så i B i det här fallet kallas en mediator. Så en oberoende variabel har en effekt på en mediator som i sin tur har en effekt på den, på den beroende variabeln. Och det här fallet, det här uppfyller inusvillkoren så om a har en indirekt effekt på c via b så betyder det att a är ett inusvillkor för c. Så det uppfyller de kriterierna för att vara ett inus-villkor och för att vara en orsak till C enligt de, de kriterierna uppställda. Ja. Och det är ju så att i, om man kräver tillräckligt djupt så är det väl nästan alltid så att någonting orsakar inte någonting annat direkt, utan det finns någon mellanliggande faktor. Och här skulle man kunna tänka sig också att om vi gräver ännu djupare så kanske vi hittar någon faktor D. Så att B har ingen direkt effekt på C, utan det medieras av en annan faktor D, och kanske är det så ytterligare att A har ingen direkt effekt på B, utan om vi kräver riktigt djupt så finns det en medierande faktor E här emellan. Så det är väl nästan alltid så att någonting har inte någon direkt effekt på någonting annat, utan det finns någonting emellan. Om vi, om vi tar ett drastiskt exempel, om man skjuter någon i huvudet så är det ju inte det som dödar dem direkt utan det är ju skadorna i hjärnan som orsakar döden. Så Någon kanske skulle känna sig lockad att använda det som ett försvar i någon rättegång men det, det var ju inte jag som dödade honom, det var ju skadorna i hjärnan han dog av. Jag sköt ju bara med min med min pistol. Jag tryckte ju bara på avtryckaren. Att trycka på avtryckaren kan ju inte tänkas vara en orsak till att någon dör utan det är ju skadorna i hjärnan. Ja Rökning dödar inte, är inte dödligt. Man dör inte av rökning utan det är ju den kansen som rökningen möjligen ger upphov till som man dör. Så då är ju är då, påverkar, då är rökningen indirekt orsak till död via ökad risk för lungcancer. Och som sagt, gräver man tillräckligt djupt så, så hittar man nog alltid någon typ av mellanliggande mediator som finns inne i den här orsakskedjan. Och i det här fallet har vi illustrerat det som att A har en effekt på C bara via B. Så det finns ingen direkt effekt. Men det kan, skulle också kunna vara på det här sättet att A har en effekt på C, både via B, en indirekt effekt, men också en, en direkt effekt. Så i det här fallet, i det första fallet, när vi inte har den, effekten, den direkta effekten, så pratar man om att B medierar hela effekten. Fullständig mediering av effekten av A på C. I det här fallet skulle vi säga att B delvis medierar effekten av A på C. Så det finns en, in, A har en indirekt effekt på C via B men också en direkt effekt. Så då skulle man kunna kvantifiera hur mycket av effekten av A på C går via B och hur mycket av effekten går direkt, via, eh, direkt från A till C. Sättet man kontrollerar för om B kan möjligen är en mediator, det är att man kontrollerar för den helt enkelt. Så vi säger att A och C korrelerar med varandra. Det är en korrelation så som vi har lärt oss att estimera eller en betingad sannolikhet. Okej, om det är sambandet mellan A och C försvinner när vi justerar för B då är det ett tecken på att B skulle kunna vara en mediator, eh, mediator för sa, eh, effekten av A på C. Om, om korrelationen mellan A och C försvinner fullständigt när vi kontrollerar för B, då skulle det kunna vara så att effekten av A på C medieras fullständigt av, eh, av B. Om korrelationen mellan A och C försvagas när vi kontrollerar för B, då skulle det kunna vara ett tecken på att B delvis medierar effekten av A på C. Ett problem i sammanhanget är dock att confounding har exakt samma effekt. Så här har vi mediering. Här har vi mediering. B medierar effekten av A på C. Så A har en indirekt effekt på C via B. Det skulle ju också kunna se ut på det här sättet, så att B är en confounder som påverkar A och påverkar C och det är därför vi observerar en korrelation mellan A och C. Och saken är att om det är på det här sättet, och vi kontrollerar för B och sambandet mellan A, korrelationen mellan A och C försvinner när vi kontrollerar för B, då skulle det också kunna vara ett tecken på att B är en confounder som orsakar sambandet mellan A och C. Så rent statistiskt så går det inte att skilja mellan mediering och confounding. I båda fallen finns det en korrelation mellan A och C som försvinner när man kontrollerar för B alternativt försvagas när man kontrollerar för B. Om vi har delvis mediering eller delvis confounding. Så det går inte att särskilja mellan de två. Ibland är Ibland kan det ju vara uppenbart att någonting inte, är en, inte kan vara en mediator. Uh, Okej, okay. vad var det för exempel? av ålder. Vi har ålder. Vi kontrollerar för ålder. Okej, okay. vi kan väl ta det. Vi tar mitt gamla vanliga exempel. Vi ser, vi ser att det finns en korrelation mellan byxlängd, hur långa byxor folk har på sig. Vi kallar det för A och så ser vi deras resultat på intelligenstest. Så tänker vi oss... A. så kontrollerar vi, så B är ålder, så vi kontrollerar för ålder och då försvinner sambandet. Då är det ju knappast så att hur långa byxor man har på sig har en kausal effekt på ålder. Det är inte så att ålder påverkas av längden på byxorna man har på sig. Det är inte så att man blir yngre bara för att man tar kortare byxor på sig. Så i det här fallet så är det uppenbart att ålder kan inte vara en mediator för sambandet mellan byxlängd och intelligens. Men det skulle, skulle kunna vara en, en confounder så att ålder påverkar både byxlängd och, och intelligens. Okej, så ibland är det uppenbart från vilka variabler vi har att göra med, om, om det är en fråga om en mediator eller en möjlig confounder. Men så är det inte alltid. Ibland är det svårt att avgöra om, om faktorn, om variabeln vi kontrollerar för om det är en mediator eller om det är en möjlig confounder.